Sitter här på streamen och bara drömmer oss bort. Och vi slänger en fin tanke till det sub som har gått bort. Men det spelar ingen roll för vi har fått något ingen annan någonsin kommer kunna få. För klockan den slår två men vi fan inte få. Och vi pillar in en prilla och vi mår som vi mår. För baba drar på festen, kanan i arresten. Själv sitter man här och drar värsta versen. Började med fotboll, blev sen streamen. Haffa första bilen och jag ser aimen glida i den. Det är digen, it's real, det vet du med. Bara tuna in på streamen så får brodern se hur jag poppar mina HS bara 1, 2, 3. För du vet hur det är när du ser det du ser. Och du vet vad vi gör när vi gör det vi gör. Och du vet vilka YZN Army till. Hör för alla viewers kliver in, lägger sina fina rim. Vi gör något fint bara simsalabim. För vi har lilla blodet på 15 år. Hur kan någon så ung panga så mår? Ingen jävla aning men han gör det bra. Han glider där på jorden och han gör det han sa.